Siffror i alla här, men någonstans så vill vi ju också se ja, men hur gör man det här? Eh, och hur börjar man framförallt jobba, kanske också tänka lite runt mediehus, tanken runt att vara på många olika ställen? Casen vi har valt i år att presentera är lite annorlunda, lite sådär... Jag men, vilket business-to-consumer eller business-to-business-företag som helst kan vi köra, eller någon trevlig offentlig förvaltning. Men vi har valt två case som är lite annorlunda för att vi tycker det är spännande. Och det första är helt enkelt, för oss som följer Almedalen varit i Almedalen i alla år, så liksom har det ju varit en spelare som har skinit igenom detta otroligt tunga, mättade flöde som kom från Almedalen. Och det var organisationen KRIS, som väldigt positivt hela tiden har varit synliga, Lyft upp det man gör på ett, på ett sätt som på, har faktiskt varit riktigt skönt. Eh, vunnit ganska många priser genom åren, också snällast i Almedalen var i år, tror jag. Eh, kanske inte så mycket på grund av sociala medier, utan för att ni syntes i flödet, eh, eller i, ute på gatorna, men också heta i Almedalen. Mm. Två år, va? Nej, en, en, en gång, men ja. Årets Almedaling två gånger. Just det, så är det. Eh, så då blir man ju självklart nyfiken på hur tänker man för att göra framförallt Almedalen, men också när man då är en eh, organisation som KRIS, hur jobbar man under vardagen? Hur, hur arbetar man med sociala medier gentemot en målgrupp som kanske ibland är svår att nå digitalt, och samtidigt också jobba med opinion runt de frågorna? Så eh, vi mässade Joakim och hörde om han ville komma och prata. Det var typ så här, jag hade knappt tryckt på skicka så fick jag svar. Jajamensan, jag kommer! Så välkommen! Tack Joakim så hemskt Vandes. mycket. Tack så hemskt mycket. Jag heter Joakim Wernes. Jag kommer från KRIS. Först så vill jag tacka Internetstiftelsen Sara, Niklas för att jag får komma. Det är en ära att stå här på scenen och prata om, om KRIS. Ska vi se om jag kör igång den där. KRIS är en organisation som hjälper missbrukare och kriminella att komma tillbaka in i samhället. Vi åker in på anstalter, informerar att vi finns, att vi kan ta emot dem när de kommer. Vi finns på 19 olika orter i Sverige. Vi finns dessutom i Vitryssland och på några ställen i Europa. Vi syns ju inte så mycket på sociala medier. Jag jobbar som kommunikatör. Jag är även väldigt, väldigt IT-intresserad, lite datanörd och liksom älskar att grotta in mig i olika saker som händer på nätet. Och det här tar ju såklart med mig in i kris såklart. Och Tidigt när jag började jobba 2009 så var det ingen som pratade om sociala medier överhuvudtaget. Det var liksom, fanns inte på kartan utan jag var där för att jag skulle hjälpa till med SharePoint. Jag skulle bygga portaler, jag skulle administrera för projektet Unga Kris. Men jag satt med mina dubbla skärmar och tyckte liksom att ja, men vi måste ju synas mer än bara att gå omkring med lite tröjor och så där. Twitter, Facebook var ju liksom på gång då redan. Bilden som ni ser. 2010 så hade jag en föreläsning för unga krisarna om hur man streamar live via tweetcasting och det var ju en jättesuccé bland ungdomarna. Problemet är ju att de här ungdomarna och de här krisarna är ju personer som har dyslexi. De kommer från bakgrunder där de inte har den ekonomiska förutsättningen att springa omkring med liksom jättedyra mobiltelefoner och sånt där. Så det dog ju ut hela tiden hur en mycket kanal som jag försökte pusha på, det här behöver vi ha, det behöver vara, så kunde vi liksom inte nå fram, för jag fick ingen draghjälp från våra medlemmar. Vi har jättemycket folk i kris som, som skulle kunna hjälpa till på alla möjliga sätt. Men det var jättesvårt såklart med, med de medlemmarna som vi har. Vi använder väldigt många sociala mediekanaler kanaler idag, såklart. LinkedIn, Facebook, vi kör lite Youtube, Instagram, Twitter. Och den, den kanalen som vi använder mest och den som vi får mest feedback från, det är Facebook. Och det är inte så konstigt när vi tittade på, på den här rapporten också. Facebook har blivit en ersättare av vår vanliga kontorstelefon, skulle man kunna säga. För tre, fyra år sedan så ringde de och sa, hej min son är ute och, och har det ganska tufft just nu, han är på väg att ska åka in i fängelset. Det ringde för detta, eller kriminella var de då, och bara, du jag orkar inte mer, jag sitter med en spruta i armen, liksom. kan ni komma och hämta mig? Jag vet inte vad jag ska göra, jag kommer att dö snart. Uh, nu för tiden så plingar det, så plingar det, det ringer inte i telefonen, det plingar till i Messenger. Uh, vi får meddelanden på meddelanden på meddelanden uh, för det är den bästa och snabbaste kanalen att nå oss idag. Uh, vi sitter fortfarande på kontoret. Vi är fyra stycken som sitter och jobbar. Vi svarar fortfarande i telefonen, men alla frågor kommer via Facebook. Det är den stora kanalen som vi använder. Vi har ju inte varit stora på sociala medier. Men 2011 när vi åkte till Almedalen och alla hade den här emblemet på sig så blev vi uppmärksammade. Vi skulle till Almedalen förklara att eh, substitutionsmedicineringen var dålig. Eh, den är bra för vissa, men den är dålig för många eftersom att det skapar ett sidomissbruk därför staten ger ut eh, metadon och sånt här till de som behöver det. Det tycker vi är jättebra, men man behöver inte ge ut fyra tabletter när man bara behöver en. Så vi åkte till Almedalen, vi var 88 stycken. Vi gick omkring på gator och torg och vi var liksom grupperade. Jag hade sett till tillsammans med två andra. Vi såg till att de var liksom på lite olika ställen och alla som vi mötte sa samma sak. Ni är ju överallt. Hur många är ni? Är ni flera hundra eller vad som händer? Och vi syntes i media. Vi fick ju priser som Niklas berättade. Vi blev hetast i Almedalen och vi blev Årets Almedaling. Och det är nog tack vare att alla gick omkring med mobiltelefoner, tog en bild på dödskallen och skickade upp den på nätet. Vi syntes i media. Eh, vi var på, på ett seminarium och så hade man tittat på det här eh, hashtag målet det här -målet. Och Det bara stod KRIS med stora bokstäver liksom. Och sen var de här lite små, och mindre, liksom, politik och det var liksom allting sånt där. Men, men kris var störst. Det var liksom vårt stora genombrott. 2011 var också året som Flickjocks blev en snackis. Det var liksom en grej som bara exploderade på nätet. God morgon Almedalen, den starten man fick när man var Almedalen, var helt underbar. Brick Stakton, hon var med och intervjuade och frågade en av killarna i KRIS, här, men hur kan, det, hur kan det vara möjligt att ni är så stora på sociala medier? Jag skulle bli pappa ett par dagar senare, så att jag var hemma i Stockholm med dubbla skärmar och Tweetdeck. Då sa han, så här, men vi har en kille som håller på med data där i Stockholm, så vi skickar sms och bilder han sköter det. Liksom. Och så var det, jag satt ner i källaren eh, i Stockholm. Och Det är inte för att liksom vi är många som, som, som vi syns på sociala medier. Utan jag tror att det är för att vi är väldigt många som är ute och syns i Almedalen. För när vi kommer till Almedalen, nu har det blivit så, då är liksom alla bara vad har ni för tröjor, vad är ni för tema, vad är det för grejer ni pysslar med? När vi kommer så ser det ut så här. Vi bara böljer in liksom och det är alla möjliga människor med alla möjliga olika historier. Så när de här människorna, killarna och tjejerna, när de står och pratar och delar ut sina flyers, så är det liksom vad, vad, vad kommer du ifrån?”, ”Vad har du gjort?” och så här. De pratar om personliga stories. På så sätt så fångar vi upp dem liksom. 2011 var ju ett bra år och vi har varit där år efter år efter år. Och även i år så var vi där. Det har ju hänt mycket sedan första uppståndelsen och vi har ju märkt också på de sociala kanalerna att det är även mörka krafter som trycker på. När Annie Lööf skulle hålla sitt tal på Centerpartiets dag så efter fyra fem minuter så ställer sig NMR upp och börjar vifta med sina flaggor och så skriker de och liksom verkligen hotar det demokratiska läget. Vi är 80 stycken i, eller i Almedalen och då står det till en krisare ganska långt bak i publikhavet som ser hur människor börjar liksom backa undan för helt plötsligt så är det massa rasister, nazister. Och så här. Vad gör de här? Varför står de här och liksom viftar med flaggorna? Krisarna tänker så här, shit, det här är inte ett samhälle jag vill komma tillbaka till. Så de kliver fram och ställer sig mellan NMR och besökarna och kliver rakt igenom. De är tysta, de hotar inte, de säger ingenting. De bara ställer sig och omringar NMR. Boom, säger det. Det tar 20 minuter efter en reporter på Aftonbladet har tagit en bild och twittrat. Min telefon börjar vibrera och den vibrerar och den vibrerar. Och eftersom att jag är ensam och sköter sköta kommunikationen så vibrerar den ganska mycket. När vi går upp till SVT för en debatt och sen man går upp dit och står där så ringer en kvinna och säger så här. Ni måste komma hit. Vem är du? Var ringer du ifrån? Vi har ett event här uppe vid Stora torget. De är här. Vilka? NMR, de har dragit ner affischerna. De är här, ni måste komma hit och hjälpa oss. På cirka 30-40 minuter hade alltså ryktet spridit sig att vi hade omringat MNR och sen kommer de upp, boom, och vill att vi ska komma upp. Via sociala medier. Vi var där för att prata om Tryggare Tillsammans. Vi var där med våra ryggtavlor. Vi vill liksom att alla ni ska liksom börja i, i bostadsrättsföreningar. Kolla och se vad kan man göra för att vi ska få lite tryggare? Ska vi ta en liten runda? Hur kan vi göra skolan för att det ska bli lite tryggare? Allt det försvann. Jag stod och, eller jag stod och filmade när vi intervjuade alla politiker. In fickan var batteripacket, mobiltelefonen svarade på alla tweets. Det bara rulla medan kameran stod och streamade. Jag bara stod så här, hade ingen aning om vad de pratade om där framme. För det hände något här. Det var något viralt som exploderade som jag aldrig har varit med om i hela mitt liv. Som kommunikatör så är det ju en dröm, men det måste ju förvaltas. Jag fick fylla, Först fick jag uppgradera mitt telekomplett abonnemang till 20 gig. Dagen efter fick jag öka det med ytterligare 10 gig. för den tömde min surf. Jag tänkte, jag kan inte ha större i läge jag har ingen aning, hur ska jag göra? Det händer saker. Men jag sa så här... Jag ska svara varenda person som gillar, retweetar eller skriver en kommentar. Ska jag svara. Jag ska visa vår tacksamhet. Och jag tror, jag tror det är också nyckeln ibland, för mycket, att man engagerar sig, att man lägger tiden att göra det. När det här hände så fick vi såklart mycket priser. Vi blev, eh, vi blev i Årets Almedaling en andra gång och jag har sagt det varje år till alla krisare som har du nominerat oss? Nej, men snälla, jag ska inte göra det. Ja, men tänk tänker vi, vi blir heta igen och det priset är borta, men alltså, vi, vi släpper det. Men vi blev Årets Almedaling igen. På grund av den händelsen. Vi blev också snällaste Almedalen. Det var ett nytt pris. De såg också händelsen. De förstod också att det vi gjorde var viktigt. Vi var inte där för att prata om, om politik och grejer, vi, vill vi är där för att vi ska engagera människor att göra det lilla extra för att vi skulle få ett tryggare samhälle. Ibland så har vi åkt dit för att prata om Lex Space. Vi har pratat om andra saker som rör personers liv. Det är jätteroligt att vara kommunikatör när det händer sådana här saker. Det är fantastiskt roligt. För det gör också att många får upp ögonen för kris. Vilka är kris? Vad gör ni för något? På vilket sätt hjälper ni människor tillbaka in i samhället? Vi har jättemånga olika kanaler. Men som kommunikatör så når inte jag ut med all den här informationen. Det är lokalföreningarna som gör grovjobbet. Jag kan sitta på kontoret, jag kan svara på mejl, jag kan göra alla de här sakerna. Jag kan liksom ha mina stora fina diplom på, på väggen där det står att vi vann också andra priset i årets digitala kommunikatör i Almedalen. Det är jätteroligt att vara en, en andra pristagare efter Annie Lööf. Det är, i Almedalen, det är jätteroligt att vara det. Jag har inte gjort det solo, jag har fått enorm hjälp av alla er som var där och alla andra. Min chef, förbundsordförande, sekreterare ringde efter en vecka när vi kom hem från semestern efter Almedalen. Man måste ha semester, jag har inte haft någon semester för jag var ju tvungen att svara. Men han ringde efter en vecka och sa här: du vi ska på turné. Jag har semester, snälla, bara. Jag, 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 det går inte. Jag kom in på måndag, vi måste prata. Vi måste förvalta det som händer när det händer på nätet. Antingen om vi gör det med hjälp av att vi sitter och svarar på, på meddelanden. Men i vårat fall, där vi har personer som har grav ADHD, dyslexi och skiter i allt som finns för att jag har en idé. Vi ska på turné. I kris är ingenting omöjligt. På två veckor så stripar vi en buss, vi fixade tält, vi fixade flyers, vi gjorde allt. Sen började en turné från Kiruna i norr till Ystad i söder. Vi besökte 25 städer på 30 dagar. Förbundsordförande sa vi ska besöka 50, så alltså det går inte. Du kan inte köra, det är teoretiskt omöjligt. 40 då? Nej, det går inte. Vi måste hitta det här. Vi måste hitta en lösning så vi verkligen kan göra ett bra jobb när vi kommer dit. Det blev 25 städer. Det blev jätteuppmärksammat det också. Tyvärr så gick det så fort så vi hade inga tillstånd. Så när vi kom in i samma dag så ringde vi. Tja, det är vi från KRIS. Vi kommer hit nu. Vi ska vara här. Var kan vi stå? De bara stopp, stopp, stopp. Det går inte. Det funkar inte. liksom. Men vi fick hjälp för att vi var kris, för att vi gjort ett bra jobb. Framåt nu så kommer vi starta en poddkanal. Vi vet att våra medlemmar, många som, som följer oss på våra sociala mediekanaler, är dyslektiker. Det är ju kanon att de kan sitta och lyssna då. Såklart, så när jag har fått tid att börja planera ihop det så ska jag börja dra igång de sakerna. Eh, vi ska inte bara fokusera på kris, då. vi ska ju självklart fokusera på andra saker. Eh, Dan Eliasson har, har vi intervjuat tidigare, så han finns säkert med. Personer som rör vårt arbete inom kriminalvård och drogpolitiken ska vi såklart försöka lyfta upp. Kända personer i kris som har varit med länge som kan visa att det går att förändra sig. Det går att göra ett sidbyte. Man kan komma ut från kåken och inte bli hämtad av polarna som sitter där med ett sexpack eller kanske en påseknark eller någonting sånt där, utan att vi kommer istället. Kommer in i kris, vi lär dem äta med kniv och gaffel, vi ser till att de får skola om sig, vi skickar ut dem på ett socialt företag. Det går att göra en förändring. Men mitt jobb som kommunikatör, det är ju såklart att se till att vi syns utåt. Och det är inte lätt. Men när det exploderar, exploderar i Almedalen, då är det lätt att vara kommunikatör. Än idag dag så sitter jag och svarar på eh, små tweets, små meddelanden. Jag har fortfarande eh, trådar i, i Messenger där det finns folk som undrar kan jag köpa t där, Den där sidbyte. Eh, på vilket sätt kan jag hjälpa er? Jag hörde att ni var i Almedalen, ni omringade NMR. Hur kan jag hjälpa er? Och det, det är via Facebook, det är sociala kanalerna. Förvalta det bra, var ödmjuk och svara på frågorna så kommer det gå bra. Tack för mig. Tack Joakim, här får du en liten present. Tack. Det har lite tid kvar så, och eh, du hade siktat in dig på nu vill jag ha frågor. Ja, jag förstod det som att det kommer säkert att komma frågor för så, udda eh, vinka om ni har frågor till Joakim eh, så kommer jag springande med micken. Det var ingen som hade frågor. Alla tyckte det var solklart. Vi har en där nere. Där. Så, tröja. Får man tag på en tröja? Hur får man ta på tröjan, Joakim? Jo, så här är det. När vi får ta på en sponsor som kan eh, ställa upp och ge ett bra pris så självklart ska vi trycka upp tröjan. Så här är det. Vi är en ideell organisation. Vi har inte massor med pengar. Eh, vi, eh, vi betalar inte inläggen på Facebook till exempel eller på Instagram. Vi har valt att inte betala för vi har inte de pengarna. Vad vi gör dock är vi betalar för att tacka dem som har gett oss feedbacken. Det är viktigare för oss, eller för mig framförallt, att vara ödmjuk och visa tacksamhet för de som faktiskt tar sig tiden, gillar det vi gör, skriver en rad att de tycker om det vi gör och så vidare. Där lägger jag gärna 500 kronor på en sponsrad tweet eller på en sponsrat inlägg eller någonting sånt där, eller en tusenlapp som vi gjorde när vi hade tackgrejen tack för sponsorerna med husbilen. Då, då tycker jag då är det värt det. Men annars, vi har en nollbudget. Vi går back liksom ett par hundratusen varje år och vi lever på statsbidrag. Men vi älskar det vi gör och vi vill liksom vi värnar om människan. Så är det. Fler frågor? Jag tror det är kaffesugna allihop. Eller? Ja, de får Fast vänta på kaffe. – de får vänta, det. Ja. Men då, för det. här är ju ganska intressant, där du mm. säger, men vi, vi betalar inte för våra inlägg så. Hur, hur, liksom, hur jobbar du taktiskt då för att, så att säga, ändå få dem att synas, eller är det så att ni har den där följarskaran som... Det, det är det som du säger, alltså, vi har ju en, en kategori av människor som följer oss på grund av det vi gör. Efter Almedalen så, så var det ju helt enormt, för då fick vi ju helt plötsligt medlemsantalet slog i taket. Vi har personer som följer oss. Vi har liksom jättemånga gått in och gett recensioner, fem stycken, på grund av händelsen att vi gick fram och ställde oss och visade att det här är inte okej. Okay, liksom. När vi lägger ut någonting om en persons liv, det vill säga att en, person, en life story, då får vi jättemycket feedback. Men lägger vi ut att det är julbord i Kris Karlstad, så ah, ja, okej, okay. men det är ju det personliga. När vi lägger ut att Leif Axmyr har till exempel muckat och vi har hämtat honom så blir det jätte. Det, det pikar direkt och det är ju för att Leif Axmyr var en mördare om man ska säga så. Alltså, han är ju dömd, och många köper tidningen, de tittar på brotts, de här olika brottsprogrammen för att se vad, vad är det är för personer. Det finns något intresse i kriminella och de här personerna. Och det är klart att då har vi en liten skara som följer det också. Hur har, det, det, lite som jag har varit inne på och nosat i alla fall på, den kanske lite hårdare tonen, det, det tuffare troll och sånt. Här. Hur hanterar ni dem? Vi svarar inte, helt enkelt. Skulle vi gå in och ta en dialog med dem som, som jagar oss med olika i olika ämnen så skulle vi drunkna. De är för duktiga. Jag har inte möjlighet att svara alla utan vi har tagit ett beslut. Alltså kommer de och slänger massa skit och tycker ni herregud och pest och pina och hur kan ni göra så här och bla bla bla? En, en procent eller vad det en miljon av Sverige är SD och allt det där. Liksom bara fine, tyck vad du vill. Vi kan inte gå in och, och liksom försöka försvara det vi gör utan vi svarar inte. Vi delar. Det vi gör och det vi brinner för att göra, liksom. det är vårt viktigaste och det, det når vi ut med. Svarar de på sådana saker så svarar jag gladeligen dag som natt. Men eh, trollen finns ingen anledning att lägga någon energi på det. det så är det. Det, det, dör, det dör ut till slut. Det tar en två dagar och sen så försvinner tråden på Twitter. Liksom. den ligger kvar. Det är någon som har tagit en och så kommer det tillbaka om ett år. Liksom. Kolla här liksom. Ja, men vi svarar inte. Vi har ingenting att ge ändå. Så lite så är det. Spännande. Ja. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket för att jag fick vara här. Tack.